stora showen. På lördag klockan tre. På lördag klockan tre. Hallå. Ja, det är ju på lördag klockan tre. Jag ska dricka en liter mjölk och äta 10 deliskorvar. Lördag klockan tre. Glöm nu inte bort lördag klockan två. Nej, jag skojar bara. Tre var det. Lördag klockan tre. 10 deliskorvar och en liter mjölk. Och kanske ett par deciliter samarin också. Jag får nog ha det för magen. Hallå! Ja, hallå! Det är jag igen. Jag var precis på Willys. Skulle köpa 10 Dennis-korvar. Av Eldorado. Men vi får se. Lördag klockan tre. 10 Dennis-korvar. Eller Eldorado. Och en liter mjölk. Hallå! Jag vet inte om jag klarar detta med korvarna och mjölken. Har haft hemska mardrömmar hela natten. Har drömt om Dennis-korvar och mjölk och samarin. Men lördag klockan tre. Lördag klockan tre. Adjö. Du är det lördag idag och det var ju fredag igår. Och hon närmar sig klockan tre. Hon är ju just nu 9:30. Jag ska gå till Willys och köpa 10 Dennis-korvar. Eller har du? Det kan också bli kyllingakorvar. Det beror på vilka som är billigast. Jag har gjort av för mycket pengar på lönet alla redan nu. Och mjölken också. Ekologiskt eller icke-ekologiskt, ännu mer är jag alla det för bli det billiga. Och samarinen har jag hemma och vannet finns i kranen. Jag ska bara säga att man kan filma samtidigt som jag ska äda. Klockan tre. Adjö. Denna smärta. Denna löparskådesmärta har fått skicka iväg min sambo för att köpa mina korvar. Här är mjölken med. Men inte samma regn för den hade jag hemma. Klockan börjar närma sig tre. Jag tycker inte detta är roligt längre. Men vi ses. Alltså detta är inte bra. Hon hade köpt spicy hot scone korvar. Fy fan, hon var tjocka med! Klockan är nu 13.05. Nej, 13.06. Med timmar kvar, jag måste dricka grädde. 35% grädde för att jag ska tåla dessa korvar. Köpte du mjölken med? Fan, ingen mjölk. Korv och samarin, klockan tre. Fem deciliter matlagningskredit, 35% för alla! Åh, herregud! Åh, herregud!